Då så mina damer och herrar, återigen dags att prata lite grann om materialteknik. Och den här gången kommer vi prata om de så kallade elastomererna och polymererna. Och det här är ju då tänkt framförallt som en slags introduktion till materialtekniken. Man kan göra det här i kursen Teknik 1 eller Konstruktion 1. Och jag äger inte bilderna i bildspelet och jag gör inte heller något sådant anspråk. Men då tar vi kör. Och ni som har lyssnat på mig förut har ju märkt att det här med metaller, det är uppenbarligen väldigt viktigt för mig. Så att vi börjar istället med att vi ställer oss frågan, vad skiljer plasterna från metallerna? Ja, plasterna är mindre hårda, de är mindre styva och tål i allmänhet markant mindre spänning än metallerna. Och här finns det lite, det finns ett par undantag, va? Det kommer vi få se lite grann, men det här är generellt sagt. Och plasterna, de påverkas mer av omgivningen, exempelvis av solljus, kemiska reaktioner, fuktighet och värme. Det innebär ju inte att metallerna är statiska. Vi har ju sett att vi kan ha ganska mycket problem med korrosion med metaller. Men plasterna har en tendens att vara ännu mer känsliga om de hamnar i fel situation, så att säga. Men det finns också fördelar. De kan i allmänhet enkelt omformas, gjutas och anpassas för ändamålet. Så att det går alltså enkelt att ta och gjuta saker med till exempel formsprutning. Och det är väldigt, väldigt bra då. Och densiteten på plasten, den är dessutom låg. Och det finns också plaster som har tämligen god specifik styrka. Alltså hur mycket spänning den tål i förhållande till hur mycket den väger. Och därtill är priset allt som oftast tämligen bra. Vilket är plast är någonting som har blivit oerhört populärt. Och här har vi lite typer av delar som man har byggt i plast. Plast och leksakerna till exempel är ju mer eller mindre alltid formsprutade i plast. Och då är det så att de här polymererna består av långa kedjor av molekyler. Oftast med kol som grundmaterial. Och vad är det här ordet polymer då? Jo, det är liksom finordet för plast. Så om vi tänker att de svarta här är kolatomer så binder den till sig en massa andra. Det bildas långa, långa bitar på det här viset. Och de här då? De tar ju då och bildas en amorf struktur, alltså att de här trådarna ligger liksom. Så om vi skulle ta ett rep och slänga ner på golvet, om vi inte hade kvajlat upp det på något vis, så kommer det ju ligga lite hur som helst. Och det kallas då för amorft. Och så här är det ju inte med metallerna som ni vet, utan de tar ju bilder av de här kristallerna. Här ser vi till exempel, vi har olika korngränser. Och där inne så har vi bestämda liksom mönster som de här atomerna sitter i. Det har inte plasten alltså på samma sätt. Men för att göra det ännu lite mer komplext så händer det att plaster då och då bildar, eller inte alla plaster, men vissa plaster har en tendens att bilda delkristallina regioner eller helt kristallina regioner. Alltså att de här trådarna och molekyler lägger sig i speciella mönster på det här viset. Då kallas det för delkristallint. Och vi har ju tidigare pratat om legeringar i metaller och samma sak är det med plasterna. Det är tillsatsmedel, men det kommer vi prata mer om senare. Och när kom plast? Och plast, det är markant äldre än vad man kan tro. Då. Fast det beror lite grann på hur man egentligen menar. Själva ordet, alltså plast, kommer från grekiskans plastikot. Och det betyder någonting som kan formas. Och de allra första plasterna kunde man helt enkelt hitta, såsom shellack från Indien. Eller så kunde man utvinna genom hantverksmässiga och oförstådda processer. Så att plasten har liksom en lång historia, fast inte riktigt industriellt hantverk så att säga. Den industriella tillverkningen av plasten kom igång på 1800-talet medan plasten kallas för Parkesign. Och den första helt konstgjorda plasten, den blev bakelit från tidigt 1900-tal. Och här ser vi då London Borough of Hackney, därifrån kommer då Parkesignet av Alexander Parks, ganska gammalt. Och här ser vi det typ exempel på saker som är gjort av Parkesign. Och ner till så kommer den här första konstgjorda plasten. Alltså plasten kanske som vi känner, vilket var bakeliten. Och den brukade med telefonerna förr i tiden. Men plastens stora genombrott, den blev dock under andra världskriget. Då blev produktionen och processerna långt fler och användningen blev oerhört mycket större. Och en av de plastplasterna som fick stor användning var nylonet. Bland annat för att göra fallskärmar och trådar av det. Så tänk er, plast har funnits länge men man börjar använda det på riktigt efter andra världskriget. Eller under andra världskriget. Hur gör vi plast idag då? I huvudsak gör vi plaster från fossila produkter
som olja eller naturgas. Och de innehåller ju stora mängder kol givetvis. Och sen genomgår de här en kemisk process som kallas för syntesering. Och det blir större molekyler som därefter går genom en process till polymerisation som skapar den verkligt stora molekylen, den färdiga plasten. Så alltså tänker så här, det här styrenet som vi ser här nere, den kommer liksom haka på så att det blir många av den här. Alltså det blir en lång kedja och det kallas då för polymeriseringen. Och det är den man tar ut. Men som sagt, då är vi ganska beroende av olja och naturgas för att kunna få göra de här plasterna. Ja. Termoplaster. Termoplasterna är fantastiska av den enkla anledningen att de går att använda gång på gång. Man smälter enkelt om plasten. Och de flesta plaster vi brukar är termoplaster och det finns tämligen många, men många olika egenskaper för dem. Det finns alltså inte bara en typ av termoplast utan många olika. Och nackdelen med termoplasten är att de generellt sett tål tämligen lite värme innan de börjar bli mycket mjuka eller rent utav smälter. Och det här är ju en för- och nackdel att öppna upp för tillverkningsmetoder såsom formsprutning, formblåsning och svetsning. Och här känner vi igen, den här är en sån här helt underbar formsprutningsmaskin. Hoppern tar och lägger in och så sprutar man ut plast in i gjutformen här så får man ut det. Milligt och bra. Och de här är ju uppblåsta så att säga. Har man tagit och ut, gjort den varmt och så har man sprutat in varm tryckluft för att få ut. Och där nere ser vi då plastsvetsning som kan gå alldeles lysande om man har rätt plast. Och vad är det här för någonting här uppe då? Jo, om man tänker att termoplasterna de bildar de här långa trådarna här. Långa fina trådar, de är liksom inte tvärkopplade på något vis. Utan här elastomeren som vi kan kolla, sen har vi tvärkopplingar. Men termoplasten har inte det. Och när termoset så har man det ännu mindre. Ja, vi bläddrar. Sen har vi härdplasterna. Och de kallas även för duroplaster. Och här sitter de långa trådarna ihop tämligen ofta. Och så bildas ett stort nätverk av molekyler. Alltså som den här. Det här är kanske något överdrivet att de verkligen har så långa kontakter. Men om vi jämför med de här termoplasterna är alltså tvärkontakter på något vis. Det bildar som ett rutnät av det här. Inte lika regelbundet som en kristall i en metall. Men det bildas likväl liksom ett nätverk där runt omkring. Och nackdelen blir här att det inte längre kan smälta om här plasterna. De börjar istället förkolna eller brinna och de utsätts för lite högre temperaturer. Och rent mekaniskt brukar de vara något tåligare än termoplasterna, speciellt vid lite högre temperaturer. De börjar alltså inte smälta och brinna lika, eller smälta så som termoplasterna, utan de brinner vid lite högre temperaturer. Tillverkningsmässigt innebär det att härdplaster behöver härdas för att brukas, och det är något som görs med värme eller tryck generellt sett. Det finns vissa som reagerar med andra kemikalier också. Det gör man till exempel vulkanisering, men då är det ju inte en plast, utan då är det en elastomer med vulkar på det viset. Men det där ska vi inte ta upp så mycket just nu. Då. Men hur som helst, när man väl har fått dem på plats, alltså, då kan man normalt sett inte använda värme för att bearbeta dem igen. Så att det är lite av en begränsning där. Här ser man, här håller man på att hälla ut en härdplast som man ska få ta härda till. Och här är typiskt en glasfiberbåt. Det är ju också den härdplast som man gjuter in glasfiber med. Vi bläddrar. Sen har vi elastomererna. Och de är väldigt lika polymererna på många sätt. Och den stora skillnaden är att de långa molekylerna då och då smälter ihop så det blir ett stort nätverk av molekyler som sitter ihop. Som härdplasterna fast mindre ofta så att säga. Här har vi dem. Och med lite mer folkligt anspråk så kan vi säga att det här är alltså gummina. Gummi är typiska elastomerer och kännetecknas sin goda förmåga att elastiskt deformeras. Alltså, man kan trycka ihop gummi eller dra ut det och den återgår till sin ursprungliga form. Och det här används i stor fördel i allt från tätningar till dämpningar givetvis. Och normalt sett så är elastomer någon trögflytande form tills de vulkaniseras och tar en mer fast form. Det är alltså en kemisk process som får den att vulkaniseras. Och den här vulkaniseringen kan också ske med svavel då, tämligen ofta. Så vi kan tänka oss här innan, här är den lös och när den är vulkaniserad så sitter den ihop då på ett helt annat sätt. Alltså på den högra sidan. Och det här är ganska svårt att hänga med på. Men man får ta det att
de bildar nätverk på det viset. Så vi naturgummi. Naturgummi kommer från gummiträd, vilket är lite opraktiskt. Eftersom att då kan man inte få till så stor produktion. Då. För att de här träden tar upp ganska stora resurser för att ge ifrån sig någonting. Naturgummi har mycket goda elastiska egenskaper, speciellt vid kyla. Och nackdelen är att produktionen är liten på grund av trädens begränsningar. Och således så är inte naturgummit jättevanligt mer. Och naturgummit används i specialfall där det verkligen behövs. Eller ofta som en del av en större blandning av gummi. Och vi kan se att det finns fortfarande väldigt stora tillämpningar av naturgummi. Eller åtminstone gummi som har fått en del naturgummi i sig. Huvuddelen av elastomererna, alltså gummit vi brukar, är syntetiskt, alltså konstgjort. Det är i allmänhet mycket mjukare än polymererna men markant mer elastiska, vilket gör dem lämpade för saker som tätningar, däck, dämpare, isolation och skyddande lackar. Och ofta så får man då välja gummi för dess kemiska beständighet. För det finns alltså en hel bunt olika typer av gummi som vi ser här nere. Normalt sett när vi pratar om tätningar och sånt har vi använt den här NBR-gummit. Men det är långt ifrån alltid som det är lämpligt. Oh. Och samtidigt som kan gummit egenskaper vara tämligen olika. Hårdare och styvare gummi finns, men det finns också markant mjukare. Och det här mäter man det så kallade shore-värdet, alltså hårdheten i gummit. Och det här ser vi lite exempel på det här shore-värdet här ute. Och vi bläddrar. Så vi PVC, polyvinylklorid, och det är en termoplast som används ofta, bland annat i laminatgolv, fönsterprofiler, avlopp, isolering och skyddsutrustning. Det är alltså mycket brukbart. PVC saknar färg. Den är seg och beroende på tillsatser kan antingen vara mycket formbar eller förhållandevis hård. Den är alltså ganska flexibel så att säga. Och den isolerar elektricitet tämligen väl. Men som många andra plaster tycker inte om UV-strålning. Alltså man ska helst inte ha den helt i det öppna solljuset för då bryts den alltså ner. PVC är svårt att tända eld på. Men när det väl brinner mycket så är den inte helt nyttig då. Normalt sett kan man komma runt det på något vis. Men sagt, PVC är mycket vanlig plast och vi kan se att den har väldigt många olika tillämpningar. Så har vi plasten på PA, polyaramid. Och ska man ha plast som tål lite spänning så är polyaramid inte fel väg att gå. Det är en mjölkvit termoplast med lite högre hårdhet kombinerat med förbluffande seghet samt goda glidegenskaper. Alltså, här ser vi rå polyamid. Här har man då lagt på liknande oxyfonen för maglidbitar. Ja, det här leder till applikationer såsom kugghjul, lager, glidskenor eller inloppsrör för motorer. Och ibland gör man fibrer av polyamid och väver ihop till exempelvis kläder eller rep. Och det här repet är ett typiskt polyamidrep. Och här inne så har man istället tagit och vävt de här och då kallar man då istället det för kevlar. Så alltså PA har de här handelsnamnen nylon och kevlar. Ja, och här ser vi alltså tråd vad jag förstår som är av polyamid. Vi bläddrar. Så har vi polystyrol eller polystyren. Och det är en termoplast som är mycket billig och har goda optiska egenskaper. Den skiner helt enkelt och används extremt ofta för olika förpackningar av olika slag då. Som tekniskt material är den dock lite lurig eftersom den är tämligen spröd. Och det är ju någonting som alla med ett CD-fodral har upptäckt. För den här, den var alltså gjort i polystyren först. Och de sprack ju mer eller mindre alltid, det var lite jobbigt. Och det här är en undergrupp, och det är lite grann med sanning och modifikationer. Men den bygger i stort på polystyren, som kallas för ABS. Och det är hårda och slagsega plaster som används för bland annat Lego. Så då har vi ABS-plasten som används till sina Lego-figurer. Polytetrafluoretylen är en termoplast som vi kanske snarare känner igen inom handelsnamnet teflon. Och den är mjölkvit, klarar de flesta kemikalier högre temperaturer. Och den nöts inte bort så fort och den är mjuk så den har alltså ganska många bra egenskaper. Men det är inte det den är känd för utan den är känd för dess goda friktionsegenskaper. Något som gör den lämpad för både stekpannor och glidlager. Och dessutom används den ofta som tillsatsmedel för andra applikationer såsom yttersta lager.
som vi kan se det här glidlaget till exempel, den är ju inte helt bestående av PTFE, utan det är bara yttersta lagret som ligger där. Eller när vi håller på att lägga teflontejp på gängorna, så drar man in dit. Då har vi polyetylen och den termoplast som är tämligen vanlig på grund av sitt låga pris, glatta ytor, goda slagsäkerhet och en viss kemisk beständighet. Alltså den är väldigt, väldigt vanlig. Och man kan göra allt möjligt med polyetylen, exempelvis behållare, lagringar, isolerande kullager, slangar eller förpackningsmaterial, såsom insidan på en mjölkförpackning. Och inom PE så finns det undergrupper, det är styvare men även mjukare, alltså det finns väldigt många olika typer av PE. Och produktion av PE är alltså väldigt stor världen över. Polyoxidmetylen är lite av min favoritplast. Det är en termoplast med goda mekaniska egenskaper såsom gott skydd mot nötning, hög spänningstålighet, hårdhet och slagsighet även vid låga temperaturer. Och dessutom går det alldeles lysande att bearbeta på med skärande verktyg, så man kan göra en hel del produkter med det inom maskinkonstruktion. Och man kan göra lite vad som helst med POM i en maskin, exempelvis kugghjul, glidskenor, plektrum, dragkedjor, lager eller anslagsplatta. Och det här är ibland också kallas för Delrin eller Duracon som är vanliga handelsnamn för POM. Sagt, POM det gillar jag. Och ska man bygga någonting i en maskin som har lite belastningar på sig så är det sällan fel att välja POM. Men man bör betänka på att den kan gärna svälla lite grann när den blir fuktig. Så det kan vara lite av ett bekymmer. Ja. Och så kommer vi nästa plast. Och kanske en plast som jag har haft mest bekymmer med. Kanske till och med ska jag påstå att jag inte riktigt tycker om den. Och det är polypropylen. Och det är en termoplast som det är lätt att ogilla. Den är billig och tål ganska hög värme. Och något som gör den lämplig för bildelar under motorhuven. Det blir ju trots allt ganska lätt varmt under motorhuven. Och är den dessutom billig så kan man använda den i lite billigare bilar. Och det drar oss här till den här personen då. Nackdelen då är att polypropylen att den blir spröd i kallt väder. Och det kanske inte stör i Frankrike där exempelvis Peugeot görs. Men en tidig vintermorgon i Pajala så är det mindre lämpligt att ta och försöka bända på någon plastbit in i Peugeot då. Den går alltså lätt av därför att slagsäkerheten är så väldigt liten och den blir väldigt spröd då. Och som lök på laxen är den känslig mot UV-ljus och något som gör den olämplig som en uteleksaksplast. Men det är samtidigt ofta den används till på grund av sitt låga pris. Då. Så att när man börjar prata om billig plast då, min uppfattning är att det är allt som oftast polypropylen man åsyftar. Då. Vilket inte behöver betyda att polypropylen är dålig alla gånger, men den används många gånger på ett sätt som den inte borde användas på grund av priset. Sen har vi akrylglas, polymetylmetakrylat. Och det är en genomskinlig och klar termoplast som är både hård och seg. Och när man ska bygga någon form av skyddsbur i dylikt så står det ofta mellan PMMA och polykarbonat, förkortat PC. Skyddsutrustning, glasögonglas, billyktor och de är typiska användningsområden för PMMA. Och den har flera namn såsom plexiglas och perspex. Och den har också använts stundtals för att gjuta in saker som är farliga och det ser vi här borta. Så PMMA, det är absolut inte en dålig plast. Sen vi PET. Och PET är en termoplast som är en undergrupp till de här PE-plasten, alltså polyetylenet. Och den används väldigt ofta till fibrer för textilier eller som förpackningsmaterial såsom dryckesflaskor. Och hög slagsäkerhet är något som utmärker den då. Och för att förpacka drycken är alldeles lysande. Man ska då komma ihåg att skicka tillbaka den genom att panta flaskan. Det är alltså väldigt viktigt. Så den här unge mannen han går och pantar. Och då gör man så nya rålingar här. Som då används för att göra nya flaskor. Eller så kan man alltså göra tyg av polyetylenet också. Bra! Så har vi polykarbonat. Och det är en lite lyxigare termoplast. Den är genomskinlig och klar. Den tål slag och höga spänningar. Och värme klarar den också bättre än de allra flesta. Så den används för massa saker, exempelvis fönster, skyddsutrustning, glasögon eller lampor. Och den är så pass lyxig att den har fått andra fina namn såsom makrolon och lexan.
Och bland annat så gör man ju cockpits ganska ofta av Lexan då, som är en polykarbonat. Jajamän, ganska fin plast faktiskt om man får säga det själv. Sen har vi epoxy. Epoxyharts är en härdplast som man kan gjuta in metalldelar med och få en god slagsäkerhet. Och den är tämligen beständig mot både kemikalier och värme efter att den har härdat. Och detta används för olika typer av lacker såsom tillsats i kompositmaterial. Och jag har själv inte jobbat speciellt mycket epoxy, men den finns där alltså. Bra. Sen vi polyuretanharts. Den här plasten kan vara ganska elastisk och dessutom kan den med fördel skummas. Och det gör den till en plast som brukas exempelvis sitsar, handtag och rattar för fordon eller instrumentpaneler. Och så kortfattat den här polyuretanharts att den brukas mer än vad man anar. Mest framförallt därför att man kan lätta fluffa den. Polyesterharts är en härdplast som används tämligen ofta, framförallt inom fordonsindustrin. Och man kan få väldigt olika egenskaper beroende på hur den blandas och den används ofta som bas för någon form av kompositmaterial. Och vi kommer att prata mer om komposit i en annan föreläsning. Så här har man alltså polyesterhartset och där har man någon form av glasfiber som har gjutit in. Samma sak ser vi här då. Och det är då framförallt som används inom bilindustrin. Och det var jag förstått så var det någon form av polyesterharts och bomull som man använder för att göra trabanterna. Men det var alltså markant val annars att man tar och gjuter in glasfiber för att göra olika chassidelar. Yes. Och sen har vi tillsatser i plaster. Vi talade tidigare om att man ofta blandar in tillsatser för att komplettera grundpolymeren. Och det innebär att de flesta plaster egentligen är kompositmaterial fast på en mikronivå. Och när man stuvar upp plasten med fibrer talar man om armering, men det kommer mer om det i nästa föreläsning. På mindre nivå är det vanligt att man tillsätter kemikalier för att ändra egenskaper såsom färg, beteende vid skärning, mjuka upp, öka slagsäkerheten eller ändra någon form av brandegenskaper eller dylikt. Men det finns alltså många fler möjligheter också. Och det är vanligt, det är väldigt vanligt att vi sätter tillsatser i plast. Och sen tar man polystyren och fluppar upp den med luft då får man så kallad skummad PS, även kallad för frigolit. Och den har många goda egenskaper såsom en extremt låg densitet och god förmåga att isolera termiskt. Framförallt ifrån att det är sin vikt eftersom att ja, det är ju bara luftet där däremellan. Så det här kan man använda för emballage, flytblock eller isolering. Alltså det är väldigt olika saker man kan ta och göra med det. Bra. Då kommer ju frågan, kan man inte ha flera plaster på en och samma gång då? Jo, det går. Man kan också blanda plaster med andra material, men det tar vi mer om nästa gång. Förutom det här med att blanda ihop olika plaster i sig, det är ganska ovanligt att man gör det, men det går. Utan det är alltså vanligt att man har en grund och så tar man istället och lägger till bara tillsatser där till. Då så, jag tackar för mig. Ja, ursprungligen så tog jag och gjorde de här filmerna för att kunna hjälpa människor i undervisning då. Och jag har upptäckt att det inte bara är i undervisningen som jag bedriver som jag går att använda, utan man kan använda det på andra sätt. Så att, är det som så att ni tyckte det här var bra och ni lärde er någonting så får ni väldigt, väldigt gärna sprida det vidare. Det skulle faktiskt vara riktigt roligt. Åtminstone för min del. Och har ni några tankar och sånt så får ni gärna lämna någonting i kommentarerna. Tackar så mycket. Tack för att ni tittade.